En ny video på min kanal. Jag är ny på YouTube. Jag kommer skapa en YouTube-kanal som ni kanske ser. Det kommer bli allt annat från challenges. Vad ska man säga? Storytimes. Ja, och lite vloggar då. Så jag hoppas att ni gillar den. Och jag heter Jakob Öhman. Så hoppas ni gillar den. Hej då!